sökte för att jag helt enkelt älskar Diakonia. Vad vi gör, vad vi står för, hur vi hela tiden utvecklas. Och jag vill ju vara där jag gör mest nytta. Och nu när jag har vikarierat på den här posten i ett antal månader så har jag kommit fram till att det är nog på den här posten jag gör mest nytta. Vilket inte var helt väntat för mig själv, men så blev det. Världen står ju inför enorma utmaningar idag. Vi har en ekonomisk kris. Folk är hårt drabbade redan bara av pandemin. Och sen dess har vi ett krig i Europa som driver upp inflationen och skapar ännu mer arbetslöshet och varubrist och så vidare. Vi har också fler diktaturer än demokratier idag i världen. Och mänskliga rättigheter, jämställdhet möter stort motstånd på många håll i världen. Men det är därför vi finns. För att ta den kampen helt enkelt. För att stå upp för rättvisa. Och mot förtryck. Ja, det tycker jag är självklart. En del är ju rädda för det här begreppet. Inte minst vår nya regering som har skrotat den feministiska utrikespolitiken. Men om du håller med om att det finns en systematisk diskriminering av kvinnor i världen idag. Och du vill göra någonting åt det. Och gör någonting åt det, om så bara i din egen närhet, då är du en feminist i min bok. En perfekt dag. Ja, då börjar jag nog med en löptur i skogen. Eller så simmar jag över sjön där jag bor. Och sen så sitter vi ner och har en lång brunch tillsammans med familjen. Sen åker vi kanske in till stan, tar en promenad, avslutar på ett museum. Åker hem, lagar någonting riktigt komplicerat. Finns det tid över så har jag förhoppningsvis någon bra bok som ligger där. Ja, men det är ju en samling härliga kollegor över hela världen som alla jobbar för rättvisa i världen. Så att det skapar en underbar arbetsmiljö. Så varje dag känns meningsfull här.